Välkomna till den här lektionen. Nu ska vi titta närmare på mönstret State och vi ska använda oss av applikationen World of Zool. Så vi börjar med att ladda ner zip-filen som innehåller det här spelet. Det är en lätt modifierad version av ett textbaserat äventyrsspel från boken Objects First with Java, och det är skapat av Cullings och Barnes heter de, va, som har skrivit den boken. Så vi ska spela det här spelet, vi ska titta igenom koden så vi förstår vad alla klasser gör och har för ansvar. Och sen ska vi använda det mönstret State för att bygga bort switch-satsen som finns i metoden process command. Och så tänkte jag att vi först använder inre klasser och sen vanliga klasser och diskutera lite för- och nackdelar med det. Så vi börjar med att köra det här. Det här är ju då ett textbaserat, så det får vi upp här då. Välkommen, säger den. Vi är utanför universitetet. Vi kan gå öster, söderut och västerut. Och vi, om vi inte riktigt vet hur vi ska skriva det här, så skriver vi hjälp då. Och då säger den här, vad kan vi göra? Vi kan använda kommandot go, quit, help och frågetecken. Det gav inte så mycket. Så helt enkelt då. Go east. Då kom vi in i lecture theater. Och nu kan vi gå north och west. Vi kom ju från west så att vi går hellre till norr då. Oj! Nu händer det någonting oerhört spännande. Vi provar att gå norr igen då. Oj. Så fast vi gick norr igen så kom vi tillbaka till samma ställe. Det måste vara något mystiskt rum det tidigare. Vi provar att gå in där igen. Och så går vi norr igen. Och nu kommer vi till puben istället. Och så går vi ut. Och så här kan man fortsätta. Och nu har vi nog förstått hur det här fungerar. Och då är vi redo att titta igenom de här klasserna. Vi kan ju först titta här. Skulle vi kunna titta på ett klassdiagram, vad vi har för klasser då? Main har vi ju sett på här nu som startar allt, som kör igång game. Som har bland annat en parser. Det är med hjälp av den som vi tar in informationen från användaren. Och gör om det till kommandon. Och ett kommando har även ett command word. Att till exempel go är ett command word. Sen finns det ett scenario. Det är ju alla rum i sin helhet. Och så har vi enskilda rum. Och så har vi ett speciellt rum som var det här vi gick in i, som ärver från rum, som är ett transporter room. Så vi börjar med att titta på precis Michael Culling och David J. Barnes är det som har skrivit det här. Så credit till dem. Game är ju den som ha hand om själva spelet och spellogiken mycket. Och här i den här play-metoden så presenterar vi spelet och sen har vi helt enkelt en loop så länge vi inte väljer att avsluta spelet. Och i den loopen så hämtar vi in ett kommando och så anropar vi process command och så får vi ut en boolean som vi kollar mot hela tiden om vi ska fortsätta. Och när vi har spelat färdigt säger vi hej då. Och här är då välkomstspelet. Eller välkomstmetoden.
Och här är ju den här process command, och det är också den som vi ska försöka bygga om med hjälp av mönstret state. Alltså den här switch case-satsen på command word här då. För det finns ju då unknown, help, go och quit som den här skriver bara ut någonting, men de flesta anropar helt enkelt en metod då. Och här kommer de metoderna då. Och där go room är den kanske som har mest kod då, vad vi ska göra. Vi tittar lite snabbt i de andra också, även om vi inte behöver ha så bra koll på dem egentligen. Parser är helt enkelt att vi bara hämtar in från command line vad vi vill göra för någonting. Inga konstigheter. Och den läser in två stycken ord, så vi till exempel kan säga go east. Skriver vi in fler saker så kommer den bara ignorera det ändå. Ett rum har en beskrivning och ett antal utgångar. Och så kan vi hämta de här. Ett scenario har ju då ett antal rum och det rummet vi börjar i. Och så har den också en random, så vi ska kunna slumpa antar jag att vi ska hämta ett random rum då. Och det gissar jag är den här som kommer använda sig av det. Så istället för att ge nästa rum bara så slumpar den fram ett rum som vi kommer till. Då har vi tittat igenom de här. Det gick ju ganska fort. Så vårt uppdrag, om vi väljer att acceptera det, är att bygga om den här metoden med den här switch case-satsen så att vi kan använda polymorfism istället här. Så då behöver vi helt enkelt hitta ett interface som vi kan använda oss av som är relevant för alla de här. Vi märker ju direkt här nu att det är lite olika vad de här behöver för information då. När det gäller quit, då kommer vi behöva ha koll på kommandot. När vi går in i rummet behöver vi ha koll på kommandot, men det behöver egentligen inte de här. Men de får nog leva med det ändå. Så vi skapar helt enkelt ett interface då. Och vad kan det interfacet då heta? Det blir ju ett interface som ska utföra de olika kommandorna då. Alltså typ command handler kanske. Bara command kan vi ju inte använda, för det finns det ju redan. Och bara för att vi väljer att kalla den här command, så det här är ju inte mönstret command, utan vi använder mönstret state här ju. Och vad kan då metoden här heta då? Kanske typ någonting execute command. Vi vill ju ha någonting som inte är för detaljerat, för vi ska ju kunna använda det för alla våra kommandon. Men fortfarande vill vi ju gärna att det ska vara någonting tydligt. Och vad var det vi visste att den behövde ha? Den behöver ha tillgång till ett command. Ah. Råkade jag göra det till en klass istället för ett interface här. Så vi har ett interface, command handler och vi har metoder, eller en metod som är abstrakt, som är execute command, som subklasserna kommer få implementera. Så då tänker jag mig att vi mappar kommandoklasserna, de specifika konkreta vi kommer skapa, och lägger dem i en mapp och mappar dem mot
det här kommandot som vi ska göra. Eller mot command word blir det kanske istället, för det är det som vi switchar på här. Vi provar någonting sånt. Så vi mappar ett command word med en command handler. Och vad ska vi då kalla den datastrukturen då? Det var kanske inte så innovativt, men någonting sånt kanske, och då kommer vi behöva importera de här. Både interfacet map och den konkreta klassen HashMap. Och så behöver vi fylla den här med kommandon också då. Så då behöver vi kanske ha någon hjälpmetod för det. Som är typ initialize handlers eller något sånt där. Och nu har ju de valt att lägga den här under istället, så då kör vi vidare på det. Vi inte ska få något problem här med att namnsätter vi lite olika. Eftersom nu har de ju inte valt att prefixa instansvariablerna på något sätt. Då kommer vi inte behöva köra det här. För det är också smidigare att vi gör det här i en egen metod och att den returnerar ut den här då. Precis som vi har pratat om tidigare, då gör det att koden är lättare att testa. Och det är också lättare för oss att flytta den här till en annan klass om vi skulle vilja, om den inte jobbar mot instansvariabler direkt. Så vi add heter inte, utan heter putfel här då ja. Så key, då vill vi ha helt enkelt de olika command words här väl ja. Och då var väl command word var väl helt enkelt en enum va? Jajamän, så då har vi go, help, quit, unknown. Och vi kan ju börja med något lätta med unknown. Och det lättaste här är ju att vi använder anonyma inre klasser. Så vi provar det först då. Så att vi har ju vårt interface, men vi skapar de konkreta klasserna som implementerar det direkt här i koden. Och då ska ju den ha en sån här metod. Så vi kopierar med den. Och vad är det vi vill göra i execute command för command word unknown? Ja, då går vi helt enkelt och tittar på det. Den var ju ganska lätt. Vi ska helt enkelt bara skriva ut det här. Skönt att vi börjar ganska enkelt. Klart.
Och sen ska vi göra det här igen för de andra. Och den här är ju lite bökig, den där. Så att vi är lite lata och bara kopierar den då, så utgår vi från den. Så unknown har vi ju klarat. Hjälp, den var ju också jättelätt. Så det tror jag vi fixar ganska bra, va? Vi går och tittar. Vad var det som hände på hjälp? De här sakerna. Då tar vi dem och kopierar upp hit. Och här ser vi ju någonting nu. Bara, oj då. Den här behövde jag koll på parser också. Och det är ju inget problem nu när vi körde anonyma inre klasser. För det betyder att den här anonyma inre klassen, den kan ju använda instansvariabler hos game också. Så då gjorde det ganska lätt för oss. Men sen i nästa steg ska vi bryta ut de här och då behöver vi tänka på att fast å andra sidan, det blir inget problem. Då tar vi in parser som parameter till konstruktorn bara istället. Så det kanske lät som det kändes kanske som att det skulle bli svårare än vad det var. I första anblick, tyckte jag. Jag var lite smårädd där, tänkte det här kommer aldrig gå. Och så quit. Vi tar dem i svårighetsordningar, tänkte jag. Det är så som jag tänker, i alla fall i kod. Kodmängd. Aj då, ser vi ju här nu igen. Just det, quit vill ju returnera true eller false. Och vi har ju gjort execute command till void. Så att den här måste väl returnera. En boolean, va? Då måste vi göra det. Så att det här är ju det helt enkelt att true om vi ska fortsätta köra programmet, false om vi vill avbryta det, va? Visst var det så? Så då vill vi ju helt enkelt returnera false från de andra. För de ska ju inte avbryta spelet. Vi hade lite problem där, men vi fixade det ganska snabbt. Vi är back on track. Nu kommer vi till den sista här då, som skulle kunna ställa till det något. Och egentligen var vi kanske ganska osmarta. Det är väl såklart bättre egentligen att börja med den som är svårast. Nu när vi till exempel märkte att quit ville ändra massa saker. Det hade varit enklare om vi gjorde det rätt från början ju. Nu var det ju inga stora problem här ändå, men det finns väl kanske risken att den här metoden kommer göra att vi får något problem här. Ja, det var ju så att den verkade köpa det rakt av. Det var inte alls någonting svårare här. Så då har vi lagt in alla i våran command handlers. Vi hämtar dem hit också. Men sen använder vi nu aldrig den här. Utan nu vill vi då gå in och slakta lite grann i den här process command. Så istället för den här switchcase-satsen, för nu returnerar den här, så vill vi helt enkelt command handlers.get skickar in command word. Då får vi ut rätt handler, anropar execute command och skickar in command.
Det är kommandot här ju. Och så returnerar vi ut det. Och vi börjar med att bara kommentera bort det här. Så vi ser att det fungerar. Och får vi det att funka så kan vi ju radera de här då. Så det här borde ju ha löst allting, va? Vi testspelar det här och ser om det funkar. Det här verkar funka. Vi kör ett kommando direkt då. Jajamän, det verkar funka. Förra gången så gick vi... Ja, vad gick vi? Vi går något annat nu i alla fall där. Oh, labbsalen kommer vi in i. Ja, men det verkar ju funka det här. Det är fantastiskt. Så nu har vi... Då kan vi radera bort det här. Nu har vi då förenklat process command att istället delegera de här uppgifterna till de olika klasserna som implementerar interfacet command handler. Och vad har vi vunnit med det egentligen? Alltså oftast är ju poängen med de här mönstren att det ska vara enklare att testa, enklare att underhålla, enklare att bygga vidare på koden. Och ofta vill vi ju, om vi lägger till ny funktionalitet, så ska vi göra det till stor del i nya klasser och inte behöva ändra så mycket i befintlig kod. Till exempel kan vi ju tänka oss, nu är det ganska tråkigt det här spelet, vi kan bara gå omkring, vi kan inte göra något annat. Det första vi kanske skulle lägga till är någon typ av föremål och så ska man kunna plocka upp dem. Alltså behöver vi ha nya kommandon för att hantera det. Men det här löser ju inte de här problemen egentligen. Om vi vill lägga till ett nytt kommando, ja då kommer vi fortfarande ändra koden i game och lägga till massa här. Om vi lägger till massor med nya kommandon så kommer ju den här klassen att växa. Och det är ju inte bra. Och vi kommer göra det i befintlig kod. Och det är inte bra. Så det enda vi egentligen uppnådde med det här, det var att vi byggde bort en if-sats. Och det behöver inte vara fy skam med det. Det är ganska skönt ofta att bygga bort if-satser med polymorfism, bara för att koden blir lättare att underhålla. Men vi har inte vunnit tillräckligt mycket kan jag tycka här. Så då vill vi då prova att istället bryta ut det här till egna klasser istället. Så då skapar vi helt enkelt ett antal klasser som implementerar interfacet command handler och ska kunna göra de här sakerna. Unknown, ja, den testade vi aldrig, va? Genom att skriva fel. Help, quit och go. Så den ska ju kunna heta typ unknown handler, help handler och så vidare. Vad tror ni om det? Jag tolkar tystnaden som att alla tyckte det här var en bra idé. Är det fördelen med att det här är inspelat? Det är ingen som kan se emot mig. Så unknown handler. Vi kanske kan ta koden direkt här då. Klart! Det här går ju fantastiskt bra ju. Nästa. Vad hade vi då för någonting? Hade vi quit handler kanske?
Och vad skulle vi göra i quit hand där? Vi hade egentligen hjälp, den kan vi ta sen då. Inga problem. Shit, vad bra. Och nästa var då help handler, som implementerar command handler också. Och här hade vi ju redan identifierat det ju, att vi kommer ju behöva ha koll på parser, men det är ju inget problem, utan vi ser bara till att vi får in parser i våran konstruktor. Det vart lite inkonsekvent hur vi sätter de här måsvingarna nu då. Och så behöver vi ha en parser som instansvariabel också. Och vi fortsätter att namnsätta som de hade gjort. Nej, men command handler. Här händer det spännande saker. Och eftersom vi inte prefixar på något sätt vår instansvariabel, då kommer ju vår instansvariabel heta samma sak som vår parameter. Så då måste vi göra så här så att vi vet vilken som är vilken här. Annars kan det bli väldigt knasiga fel här. Och så funkar det. Då tar vi den sista också. Som då blir en go handler. Och den får också implementera command handler. Och så hämtar vi funktionaliteten för den. Och då märker vi här att den här behöver ju dessutom ha tillgång till rummet som vi nu är i. Och även det kan vi ta in som parameter till konstruktorn. För det är ju referenser det här, så att då kommer vi få det rummet som är startrummet från början, och sen kommer den här ändra så att säga vilket rum det är hela tiden. Och det är ju bara den här nu som kommer egentligen ha intresse i det här rummet, väl, så att vi kanske inte ens behöver ha det som instansvariabel i game längre, va? Istället för current room. Å andra sidan, den hade ju kunnat, det kanske är tydligare att den heter current room. Det spelar ju egentligen ingen roll. Bara vi stavar rätt så. Inga konstigheter så. Då har vi alla klasserna, va? Så det vi gör nu då istället för de här anonyma inre klasserna är ju då att vi här då kör new unknown command och skickar in
Ingenting, va? Unknown Handler heter det, inte Unknown Command. Det förklarar det här. Och här ska vi då ha en Help Handler. Och var det den då som ville ha en parser, eller? Jajamensan, det var det. Och här för quit så skickar vi in då en, skapar en quit handler. Den behöver visst inte ha några parametrar. Och så ska vi ha en go handler. Och den vill ju då in. Current room. Och då är det väl så att vi kan strunta i att ha den här, va? Vi kan testa och bara kommentera bort den, va? Så istället för att ta in current room så anropar vi då scenario inte get random. Ja, det hade i och för sig kanske varit lite roligt. När vi spela spelet att vi inte alltid börjar i samma rum. Ah, då kan vi inte göra print welcome. Den behövde, å andra sidan skulle ju den kunna och så också startrummet, va? Och de här metoderna som finns här nere, de har vi ersatt nu. De behöver vi inte längre. Och vi hade ju egentligen kunnat ta bort de här när vi gjorde de våra anonyma inre klasser också. Vi hade ju egentligen kunnat gjort lite lättare för oss när vi gjorde de anonyma inre klasserna. Om vi hade ju kunnat behållt de här metoderna. Och så den anonyma inre klassen hade istället anropat de här metoderna. Nu kopierade vi ut koden dit ju. Det gjorde ju att det var lite lättare för oss kanske när vi sen skulle migrera ut de här till helt externa klasser då. Men vi inser ju nu att vi fick en hel del duplicerad kod när vi gjorde våra inre klasser där. Så, då tror jag vi har fixat allting. Ska vi vara så vågade så att vi tar bort de här. Och så testar vi det här programmet. Så att vi inte har brutit någonting. Go east. Go north. Och då kommer vi in i det här spännande. Take axe. Det gick ju inte. Go down. Gick inte heller. Men vi kan gå south. Och så vidare. Och så kan vi sluta. Så det här gjorde ju då att vi hade den här designen från början och sen skulle vi kunnat visa någon bild också med lösningen med anonyma inre klasser. Men det har vi ingen. Och så blev det då den här lösningen istället då, där vi skapade ett nytt interface command handler och de här subklasserna för att hantera de olika kommandona.
Och det här gör ju då att när vi nu kommer lägga till ny funktionalitet med till exempel föremål som vi kan interagera med, så kommer vi kunna göra det mestadels genom ny kod istället för att ändra i befintlig, som både den ursprungliga och den här lösningen med anonyma inre klasser gjorde att vi skulle få göra. Men vi har väl inte kommenterat våra klasser, så att det behöver vi göra. Och vi vill inte säga så mycket mer här, för ett command ska ju kunna vara ganska många olika saker. Alltså vi vill ju utöka med fler commands. Dock kan vi egentligen ge exempel, skulle vi kunna säga. Av de vi har. Nackdelen med det är ju att om vi skulle ta bort de här så skulle kommentaren inte längre fungera. Eller det är inte det här, är ju inte det kommandot vi vill exekvera. Det här är ju egentligen, vi använder ju den här för att få ut det vi ska göra. Alltså när vi sa go west. Vi är väl inte intresserade av go här, för den har ju redan hanterats av någon annan, va, egentligen. Hur vi ska, till exempel när den här får in command här, så är ju det här second word egentligen bara vi är intresserade av. Är det någon som är intresserad av någonting annat? Nej, det är ju inte intresserad av någon. Inte intresserad av någon. Så vi skulle egentligen kunna ta in en string här. Men fördelen med att ta in den här då, det är ju kanske om vi i framtiden ska kunna ha flera och ha stöd för. Nu har vi ju bara alltså två. Så vi skulle kunna fortsätta med det här då. Men frågan är vad vi kommenterar den. True if we want to quit, otherwise false. Å andra sidan, vi använder bara det second word. Vi vill ju kunna använda andra saker. Å andra sidan, det blir ju lite lätt att vi skulle missförstå det. Den här klassen ska ju kunna hantera ett kommando, och så tar vi in kommandot, så att säga. Det är ju inte riktigt så det fungerar. Vi skulle kunna ha någonting med någonting sånt här, skulle vi kunna säga. Alltså det är den utökade informationen som är det vi är intresserade av. Här är det då snyggt att vi kör inherit doc. Där är vi lite lata och så copy-pastar vi det till alla. Och så behöver vi ha klasskommentarer. Command is not recognized. Stavas visst inte så.
quit handle, handler. Help handler. Vart är väl kanske inte helt exakt samma formuleringar i alla kommentarer här. Annars är det ju lätt, vi skulle kunna vara lite latare, så tar vi formuleringen och kopierar den, så får vi att vi uttrycker oss på samma sätt. Nu tror jag väl att jag uttryckte mig lite olika i de här. Förtydliga och sånt där. Och å andra sidan, go to room är kanske dumt också egentligen. Alltså go kanske kan få en... Fast i och för sig, det kanske alltid kommer vara till ett rum. Även om det... För vi vill ju kanske kunna gå upp och ner i framtiden också. Det är ju ganska lätt då. Alltså att vi klättrar upp i någon vindslucka eller går ner i en lucka i golven. Men det är kanske dumt. Vi kör så där. Och så har vi lagt till några konstruktorer som vi ska kommentera. Help handler hade också en konstruktor. Den blir ju kanske inte så informativ. Ja, känns kanske lite tveksam den kommentaren, men jag kommer inte på något bättre här. Och den här hade ju ingen konstruktor, så det var inga problem. Då tror jag allt är kommenterat och sakerna vi har ändrat här i game gör väl inte att vi behöver... Jo, vi har lagt till en hjälpmetod här. Den behöver vi kommentera. Sånt kanske. Sen ser jag ju kanske vi är inte riktigt konsekventa. De har ju initialize den brittiska stavningen och så körde jag initialize den amerikanska stavningen. Det kanske vi kan leva med här nu. Ja. Annars ser det väl bra ut. Då är vi färdiga med den här lektionen. Tack så mycket för att du lyssnade och tittade på den.